och välkommen till min kanal. I dagens avsnitt så tänkte jag skulle ta och titta på hur man tillverkar stora vakuumformade sandwichpaneler som ska ha till husbilen. Och för att göra det så då tar vi ett återbesök på Hugos husbilar i Vetlanda. Killarna där tillverkar gigantiska paneler med vakuumformningsbord och ända upp till med storlekar ända upp till 13 meter lång och 3 meter höga paneler. Jag hittade den här modellen på Elmias husvagnsmässa och de stora tillverkarna tillverkar sina husvagnar, husbilar för att de ska kunna massproduceras i stora upplagor. Och en del av de lösningarna är gjord för att det ska vara enkelt, snabbt och billigt att fixa dem. Men det är inte riktigt det jag är ute efter, utan jag vill ha en stabil konstruktion som är väl isolerad och har hög kvalitet. Så att här till exempel ser man ju att tjockleken på de isolerade väggarna på husvagnarna är mellan 25 och 35 mm och tjockleken på golvet är 40 mm. Medan jag har valt att ha 40 mm tjocka väggar och tak och 60 mm tjocka golv på min modul. En självklar fördel när man custombygger är att man får ju exakt som man vill ha det. Så för min modul till exempel så kan jag då välja tjocklek på väggar och kvalitet på hörnprofiler och hela den här biten. Men även sådana saker som infällda plåtar som funkar som förstyvning då när man ska skruva fast vissa saker. Där väljer jag hur mycket plåt och var den ska vara och så vidare som är specifikt anpassat till mina behov. Och här så håller ju Halil på att kapa upp materialet och förbereda ett stort pussel innan själva väggkonstruktionen tillverkas eller körs i vakuumbordet. Det visste jag inte.
Om vi får det plåten mycket rim. Ah? Det fastnar inte riktigt. Om det är för mycket rim på plåten så fastnar inte glasfiber. Om vi har hård material båda sidor. Ja, just det. På isolering, du suger det. Ja. Och det är inte farligt. Men den och plywood och det... Du suger ingenting. Nej. Ja, jag förstår. Jag trodde det var steglöst så att man inte ser någonting av det. Nej, man ser det ju förresten. Definitivt. Så innan bygger han upp trycket då, ja. Sen öppnar han upp den och så suger det ut mot kanterna ju.